I Täby ska det vara enkelt att starta, driva och utveckla sitt företag. Ska du exempelvis förändra eller utveckla din verksamhet och behöver rådgivning i den kommunala tillståndsprocessen så kan du numera få hjälp av kommunens företagslots. Lotsen kan ses som en väg in till kommunen och innebär att du som företagare får träffa alla berörda tjänstepersoner vid ett och samma tillfälle. Under mötet får du råd och stöd hur du ska gå vidare med just dina ärenden. Företagslotsen är ett sätt att stärka kommunens service till dig som företagare. Välkommen att kontakta oss!